polisen utreder just nu ett misstänkt övergrepp som ska ha utspelat sig under morgonen idag söndag. Och det är en flicka som ska ha utsatts för övergreppet. Polisen har varit förtegna om händelsen, men vi söker just nu polisen. Och som ni ser på bilderna från platsen som rullar in till mig just nu, så har polisens tekniker arbetat på platsen under dagen för att säkra spår. Området har bland annat varit avspärrat för undersökning med UV-lampor och man har sökt av skolgården med hjälp av polishund. Så här har det alltså sett ut på skolgården till den stora gymnasieskolan som alltså ligger väldigt centralt i Stockholm på Hantverkargatan under dagen. Här ser vi hur en polishund arbetar på skolgården. Den misstänkta våldtäkten ska alltså ha inträffat under morgonen idag och polisen har varit förtegna om händelsen, men det ska röra sig om en flicka som utsatts för den misstänkta våldtäkten.